Vi hade egentligen inte planerat att undersöka sockermuseet, men efter lite övertalning så gav den ansvarig för byggnaden sin tillåtelse. Museet har så många gamla tavlor, stolar, bord med mera, så det vore konstigt om det inte fanns några platsbundna energier i gamla huset, som för övrigt hade flyttats hit från en annan plats. Tyvärr så märkte vi att tiden inte skulle räcka till, så vi satsade på receptionen och sockermuseet under de timmar vi kunde undersöka. Varför tiden inte räckte till berodde på en massa aktivitet som ni kommer få se framöver i vår undersökning. Hallå! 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 Jag känner mig dåligt. Finns det någon här? Lär som hej. Eller nej. Ja. Kan du säga ditt namn? Det lär som en kvinna. Kan du säga ditt namn? Hallå? Kan den personen som sa hallå till mig säga hallå tillbaka? Finns det en kvinna här? Hallå? Hej, hej! Vem finns här? Kan du säga ditt namn? Kan du säga vad det heter? Jag heter Joel. Där är Tobias. Tove håller i kameran. Så har vi Erik här någonstans. Där bakom mig. Kan du se oss? Ser du oss? Hallå? Jag tycker att man hallå där igen. Ja. Fast det är det första som är när vi inte filmat. Den var ju helt klart. Kan du säga ditt namn? Vad heter du? Har du jobbat eller bott här? Har du jobbat eller bott här? Är du här inne i rummet med oss nu? Hallå? Lite musikmässigt. Kan någon säga mitt namn? Kan du säga vad jag heter? Kan du säga Joel? Jag är inne just nu. Ja. Är det många här? Ta med lite extra batterier. Du kan köra den här. Hallå? Har vi någon kvinna med oss här?
Du vill ha ett namn. Kan du komma fram hit och säga hej eller hallå? Hallå? Är det någon med oss här som har jobbat eller bott här? Vi går vidare till nästa rum då. Ja. Det kan gå efter. Hoppa till den. Ja. Och så får vi komma fram och presentera sig. Det är någon här. Hela natten? Hela natten. Mm. Är ni här hela natten? Är någon som kan komma fram och presentera sig? Ja, det är det. Fan nu eller? Fan, kan ni se oss här inne i rummet? Ser ni oss? Det är som en kvinna. Kan du berätta vad det är som står här i hörnet? Vad är det för något? Vad är det här för något som står här? Kan du säga vad det är? Är det ett bord eller en säng? Finns det många energier kvar i det här huset? Finns det själar kvar på den här platsen? Hallå! Finns Gustav här? Han som dog i det andra huset här. Känner du till honom? Det är inte som kommer. Jag sätter mig här i gungstolen. Är det någon som har något emot det? Är det okej? Okay? Kom fram till den här maskinen jag håller i min hand. Kom fram och presentera dig och säg hallå om du vill. Vi vill bara väl. Så kom fram. Vad har du varit i det här rummet och förut? Kan ni se oss just nu? Hur många personer är vi i rummet? Är det 5 personer här? Hur många energier finns här i den här delen av byggnaden? Hallå? Vi tar nästa rum. Det var lite dött här. Ja.
Vi är inne på museum. Har vi några kvinnor som är här inne? Har vi några kvinnor med oss här inne? Vi vet att ni tillverkade Västerbottensosten här. Som hade en stämpel, W. Eller det? Finns kvinnorna kvar som jobbade med Västerbottensosten? Hallå? Kan någon komma fram och presentera sig? Vad heter du och ni? Kan Karl-Erik komma fram och kommunicera? Hallå Karl-Erik! Hallå! Finns det någon här i rummet med oss? Finns det ett liv efter döden? Finns det någon som jobbar här inne? Hallå! Sista chansen nu i det här rummet. Vilken färg är lampan? Kan du se vilken färg lampan har? Hallå! Avslutar vi källaren. Hallå, har vi någon med oss här i trappan? Jag fick ett svar här borta. Alltså? Hallå? Hej! Någon som vill komma fram och prata? Vad heter du? Hallå? Är det någon här? Har vi någon med oss här uppe? Vad sa rösten då? Vad sa rösten? Jag hörde inte det här. Jag gick ju samtidigt lite. Hallå, kan någon komma fram och säga hallå så att vi vet att ni är här? Eller så kan ni komma och säga hej. Kan någon säga mitt namn? Vilket väder är ute nu? Snöar eller regnar det? Oj, jag känner en kall bris. Här. Här. Går det ingenstans? EMF-mätaren är där borta.
Hallå, kan någon se oss här? Vem är det som är här uppe? Hej så. Stefan, jag finns inte långt från. Kan du säga ditt namn? Stefan, ja. Alltså jag säger bara det som jag uppfattar som första var intensivt. Kan du berätta vad du heter? Är det Stefan? Att det tar så lång tid innan jag säger någonting då. Kan du säga ditt namn? Kan du se oss? Ja, det är svårt att höra. Hallå? Finns det energier på den här övervåningen? Finns det själar här uppe? Hallå? Kom jättegärna fram hit den här maskinen och försök prata. Kan ni se oss? Var någonstans är du? Är det rummet här? Hur många energier, själar finns kvar här uppe? Hur många? Hallå? Är ni rädda på oss? Vad sa? Den där kalla brisen jag kände, den är borta nu. Men den kom på 2 sekunder och sätter fram den. Vill att du ska gå härifrån? Stör det? Stör det här? Jag skulle uppskatta om någon kunde komma fram hit och säga hallå. Är det någon som har jobbat här som är kvar här uppe? Jag sätter mig här, ja. Jag behöver hjälp med läxorna. Är det några barn här då? Kan någon komma hit och hjälpa mig? Jag behöver hjälp med läxorna här. Vad är det för ting jag håller i handen just nu? Vad håller jag i handen? Är det någon som kan berätta för mig vad 4+4 blir? Det är ingen här som kan hjälpa mig. Det finns ingen lärare här.
Hallå? Finns det ingen här som kan hjälpa mig med läxorna? Vad kallas den här bänken jag sitter i just nu? Vad kallas det? Vad kallas den här bänken? Okej, sista chansen nu här. Kom fram och presentera dig. Säg ditt namn eller ropa hallå. Vi vill kommunicera, vi vill försöka få rätt sida på om det finns ett liv efter döden. Vad händer när man dör? Finns det en Gud? Finns det ett helvete? Vad var det andra? Vi måste följa med oss ner nu. Hallå! Nu kommer vi ner till källaren! Nu kommer vi! Se till om ljuset var lite dåligt så vi kopplar på den andra på den. Okej, ja. Är det någon som är här som kan komma fram och hälsa? Hallå? Kan man säga var vi är någonstans nu? Ja, vi kommer. Hallå? Kom fram hit och ropa hallå genom den här. Finns det energier här nere? Hallå? Någon som vill kommunicera? Någon som vill berätta någonting genom den här?
Hur många finns här nere? Hallå? Jag heter Joel. Är det någon som vill komma hit och kommunicera med mig? Kom hit och prata med mig. Är du rädd för mig? Kan du säga mitt namn? Finns det någon här i rummet just nu som är här? Ja, känns någonting. Kanske var någonting som rörde mig, jag vet inte. Det känns som... Är någon som rörde mig nyligen? Känner du det? Alltså... Känner du det här för öre? Alltså jag känner mig kallt här. Det känns som en kylla på min rygg nu. Testa gärna knäten bakom. Finns det någon bakom mig just nu? Hallå? Det är det någonting här? Drar du därifrån? Ja, jag vet inte. Jag tar den här så kan jag filma så kan du ställa upp. Ropa hallå, högt igenom den där. Var det någonting där inne? Ja, det var den gamla Silja Pellén. Vi går in där då. Här är jag. Jag känner kylen hemma till här. Du kanske kommer därifrån då, kanske normalt. Det är man här inne då? Det är så snyggt som han säger det här. Hallå, kom igen nu då. Finns det någon här som kan sy lite kläder? Det biter ingenting nu. Men du tror att du sitter. Jag är inte på någon. Mm. Jag låter vinka. Ja. Nej, den vinkar det. Eller var det han som gällde inte? Nej, jag ska inte. Alltså precis när jag sa att det drar det. Så börjar den blinka upp lite. Jag vet inte om det var två eller om det var tre. Sista chansen nu i det här rummet. Kom fram, säg hallå, berätta ditt namn eller presentera dig.
Vad en dum svans. Ja, det var en dum. Var det någon som gjorde i golvet eller? Inte jag. Ja, det var jag som gjorde det. Ja, precis det där. Snälla, kom och säg hej till oss nu. Jag tycker vi vänder upp det till köket. Vända. Mm. Och se om vi kan få med den som tog och tog och första som vi kommer. Jag hör, säger jag ingenting, men det är inte så. Ja, det är. Då ska vi få. Hallå! Lyssna här! Ska man se ingenting? Kom du upp istället? Det är så här som jag kan prata med oss. Hallå? Finns det någon här? Vem var det som sa hallå till oss tidigare? Är det Joel när han sa hallå? Ska du säga hallå igen? Som kan komma och kommunicera med oss. Har vi någon här som kan komma och prata med oss? Finns det någon här i huset? Hallå? Kan du berätta någonting om det här huset? Hur kommer det sig att det har varit hitflyttat? Varför vart det hitflyttat? Är det ingen som vet? Jag var så sa hallå tidigare. Det här rummet verkar lite mer aktivt än de andra rummen. Är det många energier i det här rummet? Är det något speciellt med det här rummet? Kom och prata med oss nu då. Sista chansen nu. Det var jättetrevligt att den personen som sa hallå till mig. Jag skulle jättegärna vilja att den personen sa hallå tillbaka. Det var det renaste hallå jag någonsin fått tillbaka. Jag är jättetacksam att du svarade. Tyvärr så kunde jag inte dokumentera det. Hör du oss? Ser du oss? Lyssna ordentligt. Presentera, vad heter du? Lin. Ja, det är en mansröst så det är svårt att tänka något. Är du en man eller kvinna? Det är svårt att välja. Du måste prata tydligt. Är det något speciellt med det här rummet?
Det verkar finnas mycket aktivitet där. Är det något speciellt med det här rummet? Det här rummet som vi sitter i nu, är det något speciellt med det rummet? Gillar du det här rummet? Kom och prata nu. Kan du säga något namn på någon? Kan du säga något namn på någon som fanns i det här huset? Eller på dig själv? Men om det finns någon i det här rummet just nu så prata gärna med oss. Knacka i väggen. Knacka så här i bordet. Tycker du om att vi är här? Oj, min mage. Kan du knacka i väggen eller gör något ljud så vi vet att du är här? Knacka i väggen eller gör något ljud så vi vet att du är här. Knacka i väggen eller gör något ljud så vi vet att du är här. Knacka i väggen eller gör något ljud så vi vet att du är här. Kan ni knacka bordet? Ska vi gå in längre bort? Ja. Finns det någon här som kan komma och prata med oss? Finns det någon här inne? Klockan så låter. Ja. Hallå, har vi någon här inne? Kan du säga någonting? Kan du prata med oss? Någon ska spela på pianot här. Är det okej om Tove sätter sig i stolen där framme? I fönstret. Jag sätter mig där, ja. Är det okej? Okay? Hon är trött. Åh. Wow. Ta på balansen. Det var en skön stol att sitta i, eller hur? Ja. Jag sätter mig på sidan här. Men jag kommer inte synas. Kan någon komma och sätta sig i Toves knä? Vi är som bor där uppe. Mm. Jävlar vad det låter. Mm. Finns det någon här inne med mig? Eller med mig och Joel? Kom och prata med oss i sådana fall. Kan du säga vad du heter? Vad gjorde man i det här rummet en gång i tiden? Det verkar som att det är lite skrivbord här borta i hörnet. Jag ska visa. Är det någon som har suttit där och jobbat en gång i tiden?
Är det någon som sitter där nu? Är det någon som är här inne med oss nu? Är det någon som håller på att göra ost här inne? Jag älskar ost. Speciellt stark ost älskar jag. Vad tycker ni om att vi kommer hit och undersöker då? Och försöker kommunicera med er? Är det okej att vi är här? Vems gamla telefon är det som sitter på väggen? Tove behöver ringa. Kan han låna den telefonen? Ja, vi går vidare. Går vi ner i källaren nu då? Mm. Tar du med dig den där? Ja. Sånt här som är farligt när frågan om man är rädd för någonting. Liksom, lite otäckt. Ett steg till. Ett sista. Nu är det sista. Okej, då kommer du där. Ja. Nu kommer ju den kameran av. Ja, men jag har stängt. Precis, men den är ju flyglägare där. Ja. Hallå. Finns det någon här inne som kan tända upp lamporna på den här lilla saken som står på golvet? Hallå. Mm. Vem har det här? Kan någon gå fram och ta på antennen här framme på den saken som står mitt på golvet här framför mig? Gå fram och ta mitt på den. Om det nu finns någonting här nere. Vad är det som knäpper? Jag sa på att det är dörren där borta, någonting som... Det låter som att det är mot vinkeln. Jag tänkte liksom inte... Alltså, rakt fram där nu. Här? Ja, där typ, någonstans. Där knäppte jag igen. Mm. Här är det här, här som det är så kallt. Mm. Jag tycker det är kallt här, alltså, än vad det var förut. Ja. Ja, men här, alltså, jag känner en kyla här. Mm. Precis samma ställe som jag kände förra gången. Ja, men det kan vara så att det drar ifrån dörren. Ja, men jag tyckte kom och kände själv på dörren. Jag kände där nere. Och liksom den känns ganska bastant. Det känns inte som att det är något glipa där. Nej, gud nej. Och sen känn på sidorna, finns ingenting där. Och här. Är det? Skojar man? Ja. Det kändes precis som det. Ja. Nej, jag tyckte det fanns ingenting som kunde komma därifrån. Nej, det stämmer. Och finns det någon ventilation här någonstans då? Ser ingen ventilation heller någonstans? Alltså det här var skumt det. Vi har ett fönster där uppe. Ja. Men det kan vi... Ja, jag vet inte, ställa mig på den där heller. Eller, ja, jag vet inte, det här är ju också ett vanligt rum så... Ja,
Jag vet inte, men just här. Ja. Ja, alltså jag vet inte, det är jättesvårt. Jag fryser här. Ja. Precis här. Ja. Det gjorde jag förra gången också. Det känns som att det är någonting här runt omkring. Men, och jag ser ingen ventilation någonstans. Nej, det finns ju ingen här. Jag trodde först var dörren där. Som du här är kallt! Ja, jag säger det. Men allvarligt! Sen. Men vad är det här? Det är kallt. Det är kallt hela den här ytan. Alltså jag fryser just här. Ja, här fryser jag. Om jag går in här då. Här. Finns det någon här inne då? Ja. Mm. En matta som är inte klokt. Här är det också kallt. Mm. Men här finns inte heller någonting så här riktigt som... Vad är det här då? Är det ett fönster eller ja, bara... det är ett fönster. Men, ja, men alltså det är kallt. Det är svinkallt. Jag fattar inte riktigt vad... Det måste vara fönstren, att det drar igenom fönstren. Då måste det bli något drag härifrån. Men då ska det vara kallare... Längre bort också. Då skulle det liksom dra hela vägen. Ja. Alltså det är... Jag vet inte. Men här är... Alltså kylan måste ju komma härifrån. Ja. Ja, jag vet inte. Någonstans kommer den ifrån. Jag vet inte om jag kan komma in där heller. Jag tänkte att jag skulle försöka känna fönstret. Det är en bänk. Det är en bänk? Om du håller den där. Mm, vänta, jag ska lägga ifrån min telefon. Ja. Och så ska jag ställa mig på bänken här. Gå och ställa sig. Alltså det låser ju inte kallt här. Men är det... Nej, det får stå bakom. Mm. Test. Bakom dig. Nej, där uppe. Vi går upp och kollar. Kom, vi går upp och kollar. Tar du telefonen? Så går vi upp och kollar det där. För det där... Alltså, fönstret lät ju inget däck. Nej. Eller vad säger jag? Det var inte kallt och klart. Nej. Jag måste kolla så att det är... Där är en tombe. För alltså, vi var... Det var här. Klockan kan inte vara. Nej. Det här var för alltså, här under oss så är ju det rummet, eller hur? Ja, det måste vara det. Mm. Och det lät liksom som, jag tyckte det lät som att det kom härifrån. Mm. Alltså att det lät liksom, eller någonting sånt där. Typ, för alltså, typ knackande, nej. Men något, jag vet inte. Jag ser det. Jag vet inte riktigt hur jag ska få... Alltså det var konstant. Det var... Nej, jag vet inte riktigt. Nej. Klockan kan omöjligt höras. Inte ner dit. Ner. Men alltså, hela golvet här knakar ju, men... Ja. Tobias vart gott han. Vi går och frågar. Det där kan ju omöjligt höra sådär. Nej, eller hur? Ja, vi går och Tobias, var du längst bort här inne? Längst bort. Rummet längst bort.
Det lät som, jag ska inte säga fotsteg, men det lät som någonting som... Jag vet inte vad det är. Jag höll på att kolla fotsteg. Men... Ja, jag. Så du? Ja. Nej, jag var här bara och där uppe. Högst upp. Ja, jag höll på att kolla fönstren. Jag stod på en bänk och reparerade. Ja, vad är det så lätt? Ja, men det, alltså kylan där nere, jag vet inte vad det är för någonting. Fönstren, nu har jag kollat båda fönstren, men ena fönstren, det är helt liksom solitt, det är liksom... Isolerat. Ja, kanske det är det bästa, men det är kallt där. Det finns två fönster. Jag såg inte någon ventilation eller någonting. Nej, men just det där, alltså, det var just det där ljudet som jag hörde när vi var där. Alltså, det var, fan, ska man förklara det? Jag hörde, knackning låter fel. Det är inte så det låter, men det var någonting annat som lät. Mm. Som jag vet inte... Jag vet inte, det bästa sättet jag tänker, det skulle kunna vara skåpet som jag tänker. Det skåpet som, om du gungar till lite, ungefär som att den står och glaset står och... Det var min första tanke. Mm. Det är lite intressant att jag fick inte ett skit där uppe. Jag var där 20 minuter och filmade. Sen när jag hör att ni går ner, då går jag hit och ställer mig. Där vi fick massa svar här. Här fick jag ord nu. Just när vi har fått svar. Ja. Därför har jag ord nu. Jag har stått där uppe 20 minuter för ingenting. Jag har två sekvenser då. Ja. Men vi går upp det. Ja, gör det. Gör det. Jag ansluter till det sen. Ja, vi är dock. Ja. Vad sa du? Svart. Då är vi tillbaka igen. Finns det någon här inne som vill prata? Jag pratar med bakgrunden. Finns det någon här? Flyger. Men det är bara nonsens. Det är ingenting som är intressant för oss. Kan inte säga någonting som är intelligent? Någonting som berättar ditt namn. Vem är du? Varför är du här? Ja, det kanske finns yxor här. Ja. Ser, det är lite verktyg här. Jag vet inte om det finns några yxa. En slänga. Det är någon, nej, det är någonting annat. En slänga tror jag. Är du här i rummet med oss nu? Ser du oss nu? Jag känner det kallt här. Alltså jag, du är ju jättekallt. Jag, ja. Jag känner att det är som att, ska man säga, ungefär som att tänkte att det är kallt som drar förbi så här. Mm. Fast inte så där hårt. Ja, men, ja. Vet inte. Vad är det du inte vet? Är du här just nu? Är du som den här kalla kylan som jag kände och Tove kände nyligen? Är det du? Vem var det annars? Pratar du nere? Finns det här inne? Kan du säga ditt namn? Var någonstans finns det här inne? Sitter du i bänken eller står du vid katedern här?
Har vi någon här uppe med oss? Prata så högt du kan. Du måste skrika, för annars hör inte vi dig. Du ser den där lilla röda knappen, röda lampan på kameran som hon håller i handen där, Tove. Gå så nära du kan på den, så skriker du så mycket du kan och berätta vad det är för någonting du vill säga. Klockan är bakom. Mm. Hallå? Är det någon som läser läxorna här? Är det någon som vill att vi ska gå härifrån? Hur många personer är vi här inne nu? Tove och jag. Hur många personer blir det? Och så kan jag säga vad 2 gånger 2 blir. Det lät som något skrik i bakgrunden. Man kanske kom utifrån. Nu? Vid den här tiden? Ja. Jag kan säga vad 5 plus 5 blir då? Kan du säga någonting? Kan du få någonting att röra sig här inne då? Få någon av dockorna ramla? Eller få någon bok eller någonting ramla ner på golvet? Eller gardinerna röra sig? Få gardinerna röra sig. Vill du att vi ska åka härifrån? Helvetet. Ja, vi ska inte åka dit. Är du ifrån helvetet? Sockermuseet var inget vi hade räknat med att undersöka, men då vi fick chansen så bestämde vi oss för att undersöka byggnaden. Denna byggnad fanns tidigare på ett annat ställe, men har därefter flyttat hit av någon anledning. Det mest intressanta för oss var alla gamla föremål som fanns i museet. Här fanns tavlor, stolar, bord, sängar med mera, och det skulle vara konstigt om inget paranormalt har fastnat i något av dessa föremål. Innan vi skulle börja undersöka så testade jag vår spiritbox på bottenvåningen för att se om det hur taget fungerade då den varit tyst under vår undersökning i receptionshuset. Jag startade som vanligt min SP11 dumt nog utan att videofilma samtidigt som jag sa hallå. Hallået vi fick tillbaka är den mest klara hallå jag någonsin hört. Både Tobias och Tove fanns i rummet och hörde svaret, och vi tittade alla på varandra med förvåning. Svaret kom nästan direkt efter mitt hallå. Tyvärr så fick vi inte rätta på video, och det är något vi alla bör tänka på. Oavsett hur dött det verkar vara, dokumentera alltid era frågor antingen via video eller ljud. Nu kunde vi tyvärr inte dokumentera detta åt er, men vi fick i alla fall en personlig upplevelse. Källaren var kanske det mest spännande, där både Tove och jag började känna kyla, men vi trodde det eventuellt kunde vara av naturliga orsaker. Vi försökte leta efter logiska orsaker till denna kyla, men fann ingen bra förklaring. Rummet därefter så får vi en fantastisk upplevelse där Tove upplever kylan samtidigt som EMF-mätaren ger utslag.
Detta är bland det bästa vi dokumenterat, då Tove först känner en typ av spökkyla på sin arm och därefter så ger EMF-mätaren en utslag. Tove känner alltså något och vänder sig därefter om och ser att EMF-mätaren ger utslag. Detta bekräftar enligt oss att denna spökkyla kan både uppfattas av människor och apparater. Bottenvåningen och övervåningen bjöd förvisso på en del intressanta EVPs, men det är svårt att säga om det är något konkret eller enbart slumpmässiga svar. Detta var allt vi hade att visa er. Tack för att ni följer oss.